Det här är ju ett lite spännande område. Servicedesken, jag antar att de flesta av er känner till den funktionen. Vi ska ta lite termer och lite annat. Men det här med agil omvärld. Jag har varit lite förbryllad över det här som ändå hängt med i ganska många år. Vad menar man med agil omvärld och vad har det med servicedesken att göra? Så att jag har hållit mina ögon och öron öppna. Under framförallt de sista 5 åren, vad kommer det här ge för påverkan? Och jag tänker att de delar som jag nu har hittat på skulle jag vilja dela med er. Min förhoppning är att det inte bara slår in öppna väggar, det där känner vi redan till, det där visste vi redan, utan att ni kanske på sitt sätt kan luta er tillbaka och reflektera över hur det ser ut hos er. Den här presentationen blir ju lite generisk sett utifrån att det täcker ett antal branscher som jag har passerat och ett antal företag. Ska vi se om jag kan få den här att bläddra lite också. Så, vad är det vi ska göra nu då? En liten kort presentation av mig. Leo har ju gett av vår lingo. Lite vad jag tänker att ni får med er härifrån. Och sen så vår resa fram till klockan 9 står det, men det är ju faktiskt fram till klockan 10. Och där kommer jag prata lite om hur servicedesken påverkas i den här agila omvärlden och en hel del vilken roll den kan tänkas både ha och vad den kan tänkas få. Vi kommer att börja med lite termer och definitioner så att vi känner att vi har en solid grund att ta till oss det här materialet. Vardagsutmaningar, ni har väl en del antar jag att ta i, och de ger konsekvenser. Vi får se om ni tycker att de utmaningar jag har hittat passar med ert liv eller om det är saker som ni redan har passerat. Jag hoppas redan det och tagit hand om det. Men sen är det också min eviga devis. Det finns bara möjligheter. Varje dag finns det bara möjligheter. Vi avrundar lite med frågor och reflektioner och sen så kör vi en liten avslutande summering. Så att håll i er nu då. Nu ska vi se om tekniken håller. Och att vi inte behöver tillkalla servicedesk alldeles för nära in på den här starten. Vem är jag? Några av er som sagt var känner, såg jag faktiskt deltagarlistan. Har ju träffat på mig förut. Jag jobbar ju för Olingo. Och där ser ni vi har ju våran lilla Olingobjörn som logga. Men nu för tiden sedan ett tag tillbaka så har vi också våran våg. Det vill säga att vi känner att vi hjälper faktiskt till ute i världen med att få de företag som vill jobba med oss att nå den här balansen mellan agilitet och stabilitet. Och jag kommer att prata jättekort om det alldeles snart, vad jag menar med det. Bakgrunden som jag har, nu har jag satt upp Yoda, det var kanske varit utpekande, men jag känner att jag har glidit mer och mer över i att jag själv reflekterar, men också att det är många som vänder sig till mig för att faktiskt reflektera över sin situation. Och i bästa fall där så kan jag komma med lite kloka tankar. Och om inte annat just det här med att det finns alltid möjligheter. Det gäller bara att hitta dem någonstans. Jag är ju också hos Olingo så har jag ju roller som projektledare, som subject matter expert som det heter på engelska. Det vill säga att jag kommer med en hel del råd och dåd. Då är det inte bara servicedesk, men det är väldigt mycket som i alla fall härrör operations, både på operativ, taktisk och strategisk nivå. Jag har ju faktiskt en vardag. Man loggar ju ut här hemifrån, för nu ser ju ni mitt snygga, tjusiga kontor här bakom mig. Och då är det väldigt mycket djur och väldigt mycket natur. Så att biodling har kommit till det sista året. Så att jag har ett gäng damer i trädgården som jag sköter om. Och så hunden förstås. Min ständiga vapendragare som just nu fick gå ut från mitt kontorsrum. För det kan tendera så att han skäller till ibland. Och det försöker jag undvika. Så han ligger och är sur i grannrummet. Erfarenhet. Ja, jag har ju hållit på med servicedesk faktiskt sedan 85. Fast då hette det helpdesk en gång i tiden. Och genom de här åren så har jag passerat en hel del företag där jag har jobbat, där jag har stöttat, jag har haft som kunder. Jag har själv varit i rollen som tjänsteägare, som linjechef. Och framförallt så grundade jag allt det här med mina 12-13 år som servicedeskare själv. Och på den tiden så var man ju supportspecialist. Så att den här rollen har ju förändrats med tiden och kanske även titeln på rollen beroende på vad man haft för fokus.
Några av er kanske har hängt med så länge så att ni känner till SQM som faktiskt var det första bolaget i Sverige som just hade konsulter inom supportområdet. Så att där jobbade jag väldigt mycket och la grunden egentligen till det här stora intresset för Service Desk. Jag har också HDI där och Support Service som har sitt nätverk som jag också hade ett finger med i spelet då jag själv var Service Desk chef. Och också fick möjlighet att komma ut och lära känna väldigt många Service Desk chefer och se olika typer av Service Desk. Nog om mig hörni. Jag hoppas att när vi närmar oss klockan 10 då, att ni känner att ni har fått nya tips och idéer mer hur ni kan utveckla servicedesken och faktiskt vara en bidragande faktor i den här agila omvärlden som vi befinner oss i just nu. Då så, vi börjar med lite termer och definitioner hörni. Agil, det vet väl alla vad det är. Men när man börjar skrapa på skinnet så får man en hel del olika uttryck och olika sammanfattningar för hur man ser på agilt. Ordet agilt är ju faktiskt en försvenskning av agile. Och för er som har hundar så känner ni till agility kanske. Det vill säga där man ska vara snabb, rörlig och smidig på en bana. Det ska hoppas genom hopp och springas genom tunnlar. Och det är precis vad det är. Man förväntar sig en snabbrörlighet och en smidighet i det man gör. Och det kanske vi inte alltid har träffat på. Vi har tenderat kanske de sista 10 åren att bli lite för fyrkantiga i vissa avseenden. När vi pratar framförallt om processer. Men här kommer en smidighet in. Och nu kommer den här vågskålen då som vi har, som Olingo har med sig med agilitet och stabilitet. Och jag kanske kommer att nämna de här två orden emellanåt. Och då vill jag att ni ska hitta hem vad jag menar. Och agilitet, ja då pekar vi på principer och metoder och den kultur som nu faktiskt har växt fram. Som har sitt ursprung i det agila manifestet. Och jag kan absolut tyvärr inte de här 12 punkterna. Jag vet bara att man har gjort vissa viktningar åt vissa håll. Och sitter vi på servicedeskområdet eller framförallt kanske i den stabila världen. I alla fall som vi vill ska vara den stabila världen. Där vi vill ha ordning och reda. Vi vill att allting ska fungera. Så kan det bli vissa knorr däremellan. Men det behöver faktiskt inte bli det. Inte om man pratar tillsammans om hur man vill ha det. Var vill vi ha den här smidigheten och rörligheten? Var måste vi ha en stabilitet? Borde inte vara en konflikt. Men jag tror att när man pratar om det här så hamnar man lite i att men vi måste få det bara funka hela tiden. Och det är svårt när ändringarna kommer alldeles för tätt och vi inte har någon koll. Men nog om det. Här har vi ju lite grann av vissa termer som dyker upp. Sen har vi en term till hörni. Service desk. Den är ju ganska känd för er allihopa. Tittar vi i ett ramverk som är ganska stort för oss och det är ju ITIL. Ja, där säger man helt tydligt att service desk som en funktion eller som man nu kallar as a practice är ju en entry point. Man vill att det ska vara en single point of contact. Det ska vara en trygg, bekväm värld för den som har frågor eller faktiskt till och med lite problem kring IT och det är det vi pratar om just nu då. Och att den här kommunikationen ska gå så smidigt som möjligt. Så att det är väl en ganska tydlig del. Det har pratats i väldigt många år ända som jag började att sen helpdesk och service desk att man är kundfokuserad eller användarfokuserad. Det vill säga att man ska fånga det behovet av den som ringer in och därigenom lyfta fram lösningar närmare användarna. Om inte annat så ska man så snabbt som möjligt hjälpa till. Lösa eller eskalera. Och i det här så är det ju ändå någonstans att vi försöker minimera och eliminera driftstörningar som kan uppstå genom att hålla ner. I bästa fall så har vi workarounds. I bästa fall kan vi tala om att det finns ett känt fel. Det här är väl det som är liksom väldigt, vi vet att service desk är väldigt mycket mer. Men det här är väl det som är tycker jag de här bärarna eller grundfundamentet för vad service desk är tänkt att handla om. Och det här är ju ingen förändring fast det finns en agil omvärld. Det är snarare ju bättre det här är desto bättre kan vi hantera den agila omvärlden. Det jag tycker saknas i den här bilden som är ytterligare en grund som också blir en hjälp att faktiskt kunna hantera den agila omvärlden. Det är det här. Det vill säga att
servicedesk-funktionen och de som arbetar i servicedesk är ju bärare av kunskap. Den här har alltid funnits med. Alla som har jobbat i det här yrket vet att vi skyfflar kunskap av stora mått. Tycker man att det här jobbet är roligt så blir man en hejare på att hantera kunskap. Man kan snabbt koppla ihop olika kunskaper som kommer. Man är väldigt snabb på att se logik i saker och ting. Så att bärare av kunskap, man återanvänder delar och kvalitetssäkrar organisationens kollektiva kunskap. Vi är ju lite av små hamstrar. Vi samlar kunskap, vi hämtar texter som vi ska komma ihåg. Vi har en hel del gula lappar på skrivbordet. Vi har lite dokument här och där. Och i bästa fall så går vi också tillbaka i ärenden. För det där har vi gjort förut och det kan vi göra igen. Hur var det nu vi gjorde? Och all den här kunskapen vi har, tar man vara på den så är det ju ett klart bidrag till utveckling av de produkter och tjänster som vi faktiskt är och levererar i organisationen. Vi borde, om vi inte redan är, ambassadörer för organisationens insikt att det här med knowledge, det är faktiskt extremt viktigt. Det är det som verkligen är värdet. Vi människor bär ju på vår kompetens och det är ju det värdefullaste vi kan ha. Så att det här rosa molnet, det tycker jag gör sig ganska bra med de här andra två punkterna. Det är ju inte allt, det är ju så mycket, mycket mer än servicedesk, men det är otroligt viktigt. Hörrni, tillbaka till det här nu då med hur påverkar servicedesk i en agil värld. Jag har ju haft öronen öppna som jag sa och lyssnat på dem på andra sidan kan man säga. Det vill säga de som verkligen lever i den agila världen, de agila teamen. Och vad är det egentligen de säger när de betraktar servicedesk, den funktionen? Och då har jag faktiskt snappat de här frågorna. Nu ska vi se. Nu ska ni få läsa lite. Ska jag ta en klunk vatten under tiden? Det här är vardagsutmaningar hos de agila teamen. De funderar på, ska vi ha en servicedesk eller ska vi bara ha en roll här som löser ärenden? Ska de lösa eller ska de eskalera vidare? Ja, men hur mår egentligen våran servicedesk? Ja, men du vet, de byter så himla mycket folk där hela tiden. Så att vet inte riktigt om vi får så stort värde av det. Eller nej, men det här är ett gäng, det är en stabil grupp. De här har jättestor kompetens om vår IT-miljö. De kan verkligen bidra till oss i agila teamen. Eller är det någon som säger, ja, men kan inte vi fixa det här själva då? Vi kan ju hantera en incident. För vi vet ju inte riktigt vad som inträffar. Det är ju inte klart än. Vi har ju liksom inte driftsatt utan vi kör någon halvvariant. Eller också så går vi igång fast det är lite för tidigt. Och de funderar på också, hur är det med verktygen då? Vi här i våra agila team, vi sitter ju i Jira. Medan de där på servicedesken, de har ju något annat ärende i en system. Så det går ju inte ihop. Ska vi mejla? Och vad, någon har nämnt det här med problem. Är det någon som vet vad problem är? Ja, men det är väl en incident. Alltså man har inte riktigt koll. Vad är en incident och vad är ett problem? Och hur hänger det här ihop? Är inte det samma sak? Och sen så naturligtvis tangerar de det här med kunskap har ju någon sagt. Vi har ju varit på ett webbinar där man har sagt att det här med att dela kunskap börjar ligga liksom i tiden. Och hur ska vi jobba med det? Är det någon som vet hur vi jobbar på det här företaget med det? Hur gör de andra agila teamen? Nej, de gör ingenting där. Ja, men alltså jag kan sätta upp en OneNote för det här agila teamet. Så kan vi titta där. Bra idé, säger någon då. Så att det här är ju frågor som de tar upp från sin sida. Och har man frågor så har man inte ju svar. Jag har ju nämnt några saker. Och då kan det ju se ut så här. Väldigt bra idéer. Man kan förbättra monitoreringen av automatlarmen. Det tycker jag är en ganska bra idé. Det borde man ju alltid ha med. Kriterier för prioritetsnivåer. Och då tänker jag när jag ser det här. Har man ingen etablerad och beslutad incidentprocess så att man bara kan kopiera på en gång därifrån?
bygga upp en FAQ-databas. Smart, den är bra. Då blir det, låter som det blir digitalt. Den kanske fler kan använda. Known Error Database. Här är det någon som vet, som känner till problemprocessen, att det är bra om man kan faktiskt dokumentera alla kända fel och göra det tillgängligt. Smart. Ja, ni ser det fortsim. Och sen så längst ner naturligtvis som det agilt. Börja liten skala. Testa, justera, testa igen. Klockrent tycker jag. Och jag tror inte att någon av er tycker att det här är så. Det här ser ju riktigt, riktigt bra ut. Men, kan jag bara säga då. Min önskan är ju att de agila teamen inte behöver lägga ner så mycket kraft på det här och fundera över de här frågorna och spilla energi. För vi har ju service desk. Och här ska ju naturligtvis service desk vara centrala punkten som hjälper agila teamen på plats. Så att nu är plötsligt det bara samma text omvandlas här till rött. Det är klart att vi ska vara med. Vi ska ju vara med och driva det här naturligtvis. Och hjälpa dem på traven. Och till och med kanske skicka in en lathund i agila teamen så att de får svart på vitt. Hur gör vi? Vad gör service desk? Det vill säga det som är lite längre här. Vem gör vad? Tydliggör roller, mandat och ansvar i de här faserna. Så att redan när agila teamet startar upp, då är vi på service desk där. Och är ambassadörer för hur kan vi samarbeta. Och det är ju faktiskt en del i den här proaktiviteten jag pratar om. Så att vi måste vara framme helt enkelt och visa vad vi kan och visa hur vi vill ha det. Det är det viktigaste av allt. Nu har ni sett det här vad det gäller hur den agila omvärlden, agila teamen ser på service desk lite. Det här är ett axplock och lite generiskt. Men hur ser vi det från andra sidan då? Ja, i bästa fall så har vi klivit in i den här proaktiva rollen och vi åker verkligen med och tycker att det här är fantastiskt. Men kan jag säga då, nu rör jag mig lite runt omkring och det kanske inte riktigt är så enkelt här i världen. Så att hur ser då vardagsutmaningarna ut från service desk? Och nu hoppas jag att ni egentligen säger så här, nej, det där är ingen utmaning för oss, den har vi fixat. Vi får se. Kommer för sent in i transitionsfasen av change. Nu använder jag lite IT3 begrepp här då. Men det vill säga att alldeles för sent så får man reda på att det är en förändring på gång. Man hinner helt enkelt inte förbereda sig på att ta emot det här supportobjektet. Vare sig det är något nytt eller det är något förändrat. Man hinner inte hantera det. Utan det är oftast då kanske en användare som ringer in och frågar om någonting som vi inte har en aning om. Det är ett scenario. Ett annat, kanske lite mer strategiskt taktiskt, är att service desk är ju oftast en nycklad overheadkostnad. Den finns väldigt sällan budgeterad i de agila teamens kostnad för support. Där har jag varit runt en hel del när jag stötte på agila teamen och frågar hur gör ni det? Hur tänker ni kring det här med support och hela service desk-delen? Nej, men vi har tagit upp kostnaden för oss att vi måste hantera 0,1% incidentärenden. Så att här kan vi helt klart se att den verkliga supportkostnaden inte kommer räknas in när produkten och tjänsten prissätts. Även om det här är nu en intern verksamhet så kan det bli jättetokigt om man inte tittar till på ekonomin. Och det innebär ju också naturligtvis, är det nycklad kostnad, ja då får vi ju inte tillräckligt mycket pengar för att kunna optimera oss och möta den här världen. För vi behöver ju göra insatser. Vi behöver ju investera kanske i verktyg. Vi behöver investera i utbildning och andra delar. Och det är klart att det kostar pengar. Och det någonstans måste vi ju ha en kostnadstäckning för. Så att där kan vi också hamna lite snett. Och sen som sagt var rent generellt om vi då är en OO-kostnad så är vi ju stor risk för att vi utsätts för årlig kostnadshyvling som jag kallar det för. Och service desken är ju faktiskt inte de som skapar sina ärendevolymer och den situation man sitter i. Utan det är ju andra runt omkring som bidrar till det så att säga. Då. Så att då blir det att vi kan hamna lite tokigt till. Så det här är ju två vardagssituationer som jag ser som är väldigt vanligt förekommande fortfarande. Det kommer mer hörni. Det här med ärenderegistrering.
Det kommer också upp från agila teamen att man bara, det går inte att hitta tillbaka till våra ärenden som rör vårt agila team. Och någonstans så är det så att vardagsutmaningen för service desk kan ju vara så att tack vare att man inte får uppleva den här konkreta kopplingen mellan all ärenderegistrering man gör och har gjort i så många år och byggt denna enorma databas i ärendehanteringssystemet. Att man inte ser hur den massan och alla de ganska tydliga indikationer på hur våra leveranser mår, att det inte speglas i utvecklingen av våra produkt- och tjänsteleveranser. Så att här riskerar man ju helt klart att tappa den praktiska förståelsen för vikten då av att man faktiskt ska göra och satsa på en kvalitativ ärendekategorisering, prioritering och överhuvudtaget hela registreringen kan man säga, att det går att återfinna ärenden och förstå vad det var som var utmaningen för den stackars användaren som hörde av sig. Och innebär det att vi inte har en kvalitativ registrering av ärenden, ja, då omöjliggör vi i stort sett uppföljningen. Vi kanske har service level management på plats, någon kundansvarig som gärna vill ta med sig lite fakta ut. Har vi dessutom flera olika ärendehanteringssystem, då försvårar vi ganska kraftigt och rejält. Jag sitter just nu hos en ganska stor kund som har 30 ärendehanteringssystem. Och letar reda på ärenden som hänger upp där. Det är en utmaning. Och sen är det ju naturligtvis så då, att när den här faller, den här vikten av kvalitativ registrering, då riskerar man att fastna i rollen att man bara är ärenderegistrerare och inte i rollen som kunskapsbärare, för det går ju inte att använda innehållet i ärendena. Det går inte att söka bra och dra nytta av allt som vi registrerar. Och sen så har vi en sak till. Och det är det här med mäta. Vi är ju ganska duktiga på att mäta servicedesken. Det brukar vara den funktion på hela IT-organisationen som man har full koll. Vi vet volymer, vi vet hur mycket samtal vi har tappat, vi vet hur många som är inloggade, hur många som är utloggade, vad vi har för lösningsgrader på olika produkter och tjänster och så vidare. Vi har 100% koll, om inte mer. Men det är oftast det som vi bara mäter. Och det där behöver vi ha naturligtvis för att kunna förstå hur vi ska bemanna funktionen. Men om vi stannar kvar med de mätetalen, eller också det är det vi presenterar utåt i organisationen, då kommer vi sakta att liksom snöa in både ledning, organisation och användare i en felaktig värld, skulle jag påstå. För service desk har så himla mycket mer som vi både kan och bidra med. Och här borde vi då se till att vi har mätetal som faktiskt kopplar upp till organisationens övergripande vision och mål. Så att vi finns med redan uppe på strategisk nivå. Så att det vi gör och de pengar som satsas är direkt kopplade till de målen. Och det brukar ju kallas för leading indicators, precis som lagging indicators. Och jag kommer att visa lite om hur vi kanske mäter idag och hur vi borde också, om inte annat, mäta imorgon. För jag förstår att ja, men vi måste veta volymer, vi behöver veta svarstider. En del av det här står ju i så kallade OLAR eller SLAR för de som har det. Och då behöver vi naturligtvis följa upp det, men vi saknar en jättestor bit för service desk som vi behöver få in. Ja, nu har vi bara sett den svarta världen kan vi säga, i alla fall den gråa, att vi har en mängd utmaningar och jag tror nog att ni kan göra den här listan mycket, mycket längre. I bästa fall så kan man också se att om ni tittar bakåt så är det en hel del av de här delarna som ni också har klarat av och hanterat. Men nu ska vi se då hur man kan vända på det här. Så att nu säger jag skål och så tar jag lite vatten. Vi vänder på kuttingen, hörni.
Det är ju någonting som man säger, jag vet inte om det är stockholmskt, men det gäller att se saker i helt andra perspektiv, att faktiskt luta sig tillbaka. Det kanske inte är heller så vanligt idag att vi reflekterar över den världen vi sitter i. Men nu vänder vi på det här, hörni. Det finns bara möjligheter. Och det var ju tre ledord som jag hade plockat fram när vi la ut inbjudan om det här. Det var det här med proaktivitet. Vi måste sätta upp på våran to-do-list. Vad har vi för proaktiva insatser sett från servicedesk? Det vi gör måste vi också ha en struktur. Och för er som har sett lite om den agila omvärlden, ska det stå där i titeln, ser jag, känner ju kanske till de här kanban-tavlorna. Rom byggdes inte på en dag. Upp med allting i en backlog, som man säger. Allting vi skulle behöva göra i vår proaktiva värld. Men vi tar en sak i taget, eller två. Så att vi faktiskt fokuserar, så att vi får dem från backloggen till att vi är klara med dem. Och sen så firar vi. Det är jätteviktigt att vi faktiskt har gjort det här. Och vi är ju vana med ärenden att vi måste prioritera. Så vad är det som kommer först? Att vi skapar oss en struktur. Vi är ju duktiga på strukturer, generellt sett när vi pratar om ärendehantering och följa processer. Men också göra det in-house. Det är jätteviktigt i vår egen utveckling. Och sen så har vi det här med kunskapshantering. Och nu hoppas jag att majoriteten av er som sitter här känner igen den här loggan. För det är faktiskt en logga. KCS. Knowledge Centered Service. Har ni inte hört talas om det så kommer det bli er värld framöver. Vi kan inte ha en servicedesk som inte lever i knowledge-världen och som inte har tittat lite i den här boken som ligger helt fritt på nätet. Så att nu är inte det här webbinariet till för att jag ska prata om ramverken mer än att jag kommer att nämna dem på det här sättet. För det här är nödvändiga kokböcker i vårt kök, servicedeskkök. ITIL har vi god nytta av. Klart att vi ska hålla oss koll på agila manifestet så att vi ser vår omvärld, vad som faktiskt händer där och förstå vad som händer. Men KCS, det är faktiskt ett måste av idag och framåt. Proaktivitet, hörni, kommer först ut. Vad menar jag med det då? Hur ser det ut igår, hoppas jag? Jo, ganska reaktiva. Ofta sist på pucken. Vi sitter först i att möta användarna, men i många fall har vi i alla fall historiskt upplevt att vi är bland de sista att få reda på när det sker förändringar, när det sker saker, framförallt i den IT-miljö som vi ofta supporterar. Och det här kan man ju bli lite bitter av, som ni vet, han säger Tony Rickardsson. Eller han blir ju inte bitter, men jag tror några av oss blir lite bittra till slut, att vi tycker att vi är sist, att vi alltid är sist på pucken. Så en liten slängar-offerattityd kan man faktiskt hitta både här och där. Men den skapar inget värde överhuvudtaget, den bara drar ner oss. Så den kappan behöver man slänga av sig. Problembarn hos ledningsgruppen. Ja, det är inte helt ovanligt att jag kommer in just för att nu är servicedesk uppe på ledningsgruppens bord. Det funkar inte. Det funkar inte som man hade hoppats på. Och då vill man ha lite stöd och hjälp med det här. Så att det här hoppas jag är saker som då är igår. För när vi går in i en proaktiv roll och tänker proaktivt och ser proaktivitet som en möjlighet, då tar vi ju lead. Vi tar leadet i samarbetet, i kunskapsdelning, i koordinering med kollegor och de funktioner som är runt omkring. De som framför allt direkt påverkar oss och vår förmåga att bidra i med det här värdet i den numera agila omvärlden. Vi behöver kontakta de agila teamen. Vi måste få koll på vilka de är. Projekt kommer nog finnas kvar. Man försöker ta död på projekten genom dessa Safe-tåg och agila team och DevOps-team. Men jag tror att projekten kommer att komma tillbaka. Vi måste uppvakta projektteamet och berätta när behöver vi komma in? Hur behöver vi komma in? Vad är våra behov och vad är våra krav på projekten? Ofta så finns det ju bara en ruta i de här projektstyrningsmodellerna, står överlämna till drift eller överlämna till förvaltning. Sen står det inte så mycket mer.
Det är vi som måste berätta vad innehåller den här punkten. Arkitekter, hörni. Jag hade ju stora förmånen när jag var servicechef inom Stockholms läns landsting, SLLIT, att faktiskt sitta i samma organisation som både arkitekter och projektledare. Det var en jätteintressant koppling och även ska jag säga faktiskt med kundansvariga. Klassiskt sett så hamnar ju kanske servicedesken rent organisatoriskt på driften eller i en egen funktion vid sidan om. Men det var faktiskt ganska, det först kändes det udda men sen ganska magiskt att faktiskt dela möte med arkitekter. Vi hade ett otroligt utbyte. När arkitekterna förstod att aha, vi har kanske glömt det här med att tänka på eftermarknadshantering, det vill säga support, när vi lägger upp våra arkitektoniska planer. Ni vet, lösningsarkitekter, det finns ju på olika nivåer. Men jag tror att de fick ganska mycket aha-upplevelser på hur vi såg på världen som de hade lagt grunden till deras ramar. Så att här måste vi gå ut och verkligen ta leaden. Vi måste naturligtvis vara delaktiga och aktiva i den change-process som finns. Även om den är väldigt decentraliserad eller om den är centraliserad. Service desk ska alltid ha en stol vid CAB. Service desk ska alltid finnas med i kommunikationsplanen. Där får vi liksom helt enkelt bara ta oss den marken. Vi behöver prioritera det om vi inte ska vara sist på pucken. Så att det ligger lika väl på oss att faktiskt finnas där och vara aktiva. Och vi har en fantastisk kunskap att dela med oss om in i change-processen. Vi är ju också ambassadörer, hörni. Vi tar lead naturligtvis där också för det här med kunskapshantering. För det är en strategisk tillgång för organisationen. Att vi blir mycket, mycket bättre på kunskapshantera. Inte bara i service desk utan i hela supportflödet och på hela företaget. Det är framtiden och framtiden är faktiskt redan här. Och därför vill jag återigen flagga lite just för KCS. För det är en bra kokbok att ta till sig som berättar hur man kan göra. Och sen så har vi naturligtvis det här att vi i service desk måste driva på relevanta nyckeltal för customer success på strategisk nivå. Och här finns det en koppling till den agila omvärlden. För det är faktiskt så att man har agila team är för att faktiskt kunna ta fram lösningar, produkter och tjänster snabbare till marknaden. Och det är också en del av customer success men också eftermarknadsservice som vi står för i service desk. Så att relevanta nyckeltal måste upp på strategisk nivå. Struktur. Ja, igår. Alla registrerar och löser ärenden efter bästa förmåga på eget sätt. Vi hanterar ärenden via e-post. Det är ostrukturerad data. Det kan vi inte använda. Det är inget bra alltså. Och framförallt den sista punkten. Management, nu pratar om våra chefer, att de ärenden hanterar vid sidan av beslutade processer och verktyg via e-post och Teams som inte har en integration. Den är inte heller bra och den ska tillhöra gårdagen. För idag hörni så har vi redan startat eller planerar för den här KCS-resan. Den är liksom ett måste för att skapa en struktur. Det är klart att vi erbjuder webbformulär till ärenden till systemet istället för e-post. Det är också någonting som är idag, det andra tillhör igår. Vi har fungerande effektiva rutiner för att faktiskt ta emot och supportera nya eller förändrade produkter och tjänster. Vi vet precis hur vi hanterar det här. Det kommer inte som en överraskning. Och såklart så jobbar ju våra chefer precis i samma ärendehanteringssystem som alla. Det är där vi gör en hierarkisk eskalering, inte via mail. Och sen så har vi såklart kunskapshantering i sig själv. Mycket, man kan säga att kunskapshantering ligger egentligen i mitten av de här punkterna. Mycket berör ju kunskapshanteringen. För vi hanterar ju ärenden och i ärenden finns det en mängd kunskap. Igår så dokumenterade vi väldigt mycket. Vi kanske faktiskt var med när man införde något nytt i projekten. Vi fick en väldig massa dokumentation som vi sparade någonstans. Som är totalt omöjlig att gå in i när vi väl sitter med en användare och det ska gå ganska fort och sitta och bläddra och leta efter just den kunskapen. Och som vi pratade om innan, det här med
lagging indicators. Vi använder aktivitetsbaserade mätetal. Vi kollar på lösningsgrader och andra delar. Det här är ett exempel som jag har lagt upp nu då, på aktivitetsbaserade mätetal. Men idag hörni, så fångar vi ju verkligen användarnas behov och efterfrågan. Det är inte det. Vi registrerar ju fortfarande ett ärende, men vi har en helt annan insikt i varför sitter vi där och vad är det faktiskt vi vill ha tag på. Vi återanvänder och delar och kvalitetssäkrar kunskapen överhuvudtaget. Och vi dokumenterar just in time hörni. Det vill säga att vi har inte vid sidan om, utan eftersom vi skriver så himla bra artiklar som det numera heter, ärenden, så är det ju där vi återigen kan återhämta och återanvända den kunskapen vi precis har lagt in. Det går faktiskt att använda reuse som det heter. Och i och med det här att vi har en effektiv kunskapshantering så kommer faktiskt enklare rutinmässiga arbetsuppgifter att försvinna. Och det här gör att det blir ett mycket mer stimulerande arbete som vi kan ägna oss åt. Vi använder värdebaserade mätetal och det är det som blir leading indicators. Jag vet inte, nu kan jag inte se då hur många av er som mäter hur många av de ärenden som kommer in är nya respektive gammalt. Sen ett par år tillbaka så är ju målet att vi ska få in 85% nytt hela tiden. Och då tänker ni så här, hur går det ihop? Jo, det kan faktiskt gå upp om man gör shift left framförallt. Att vi lyfter ut lösningarna i form av artiklar så att användarna kan lösa det här själva. Det innebär att det som vi faktiskt av behörighetsmässiga skäl kanske inte kan lägga ut, det användaren inte kan lösa själv, det kommer in. Och det blir de här 15% gamla ärenden. Men övrigt så är det nytt. Det är nya utmaningar att fundera över och lära sig mer om. Och sen behöver vi också naturligtvis mäta användarens upplevda värde. Har den verkligen fått hjälp eller inte hjälp? Det är ju extremt viktigt att faktiskt ha koll på det. Och sen så någonstans det här med att vi måste få upp mätetal högst upp i organisationen. Vi ska naturligtvis ha med mätvärdet. Så här många procent av ärendesupportflödet ska ske via självbetjäning med tillhörande nyckeltal. Den här ska ända upp i toppen. För har vi fokus på det här, då får vi också en jättestor hjälp in att faktiskt utveckla vår service desk. Så hörni, kvart i, ganska prick, tog det slut redan nu. Jag fick öka takten lite på slutet där. Nu undrar jag då, vad säger ni om det här? Tycker ni att det var liksom, nej men det där kände vi redan till. Ska vi se. Leo får jag nog ropa på nu om du finns där. Ja, jag är med. Och först och främst, nu öppnar vi upp för frågor. Jag vill bara börja med att ge dig en stor eloge. Du lever som du lär. Min stressnivå, den var här uppe i morse när det här webbinarieverktyget startade mötet. Men du kommer in och är så cool. Man märker att du har lite erfarenhet från stressade situationer på... Ja, 12 år i service desk har väl med stora driftstörningar. Ja. Jag tror att inte så lång tid sedan så var jag faktiskt en kund och var tjänstansvarig för service desk. Och där hade vi 5-7 major incidents varje dag. Det var en intressant situation. Då är man glad att man är lite cool. Ja men exakt. Ja, men du berättade ju också lite. Du jobbar ju på en lite större organisation nu. Och du har ju dina budskap här, du försöker pränta in, du ska vara proaktiva, du ska ha kunskapsdelning. Var är det man fallerar lite du, i din erfarenhet? Liksom, är det alla de här punkterna eller är det någon särskild som du skulle vilja trycka lite extra på? Jag skulle nog vilja påstå så här att jag tror att det är ganska välkänt på företagen att man har många saker att ta tag i. Problemet är inte att man sitter och funderar på vad ska jag göra imorgon, utan jag ser den här kanban-tavlan faktiskt framför mig att man behöver prioritera vad man ska lägga krutet på. Och man behöver prioritera och fokusera på vad är det faktiskt vi ska uppnå, vad är våra övergripande mål med de KPI:erna och verkligen vara ganska krass i vad tror vi att det ger mest utdelning i initiativ i det här.
Och då tror jag att det här just med kunskapshantering, den kommer att segla upp. För vi vet att vi kan inte anställa hur mycket människor som helst, vare sig på företaget eller i servicedesk. Det går inte att fylla på i takt med att incidenterna ändå dyker upp. Utan en shift-left-strategi måste till. Sen är det ju faktiskt så att vi har ju yngre generationer som kommer på, som inte alls förstår varför man ska ringa till en support. De vill hitta lösningen själva där ute. Jag har fullt sjå att berätta för mina egna barn som är nu i 30-årsåldern där de undrar, alltså vi förstår inte, har du suttit i telefonen sedan många år? Vem vill ringa till en servicedesk? Alltså man vill ju hitta lösningen själv. Och vi behöver börja den resan faktiskt både utifrån att vi behöver ändra vårt arbetssätt men också för att möta den nya publiken kan man säga då. Och då är det shift left som gäller. Ja, men superbra. Och nu har vi fått en fråga här från Per. Ja. Har ni några praktiska tips på hur man kan ändra mätetal som används år in och år ut för att introducera fler leading indicators? Jag tycker att det är svårt att skapa en förändringsvilja. Ja, det där är ju nöten på. Jag tror att det är service desk som måste gå i bräschen där. Även fast jag säger att vi måste kämpa för att få upp de här ledningstalen högre upp på strategisk nivå, så kan man faktiskt börja i service desk. Och jag känner någonstans idag är vi ju ganska duktiga på att intranätsida. Och istället för att hela tiden visa de här lagging indicators, ta bort dem. Visa dem leading. Alltså får vi ändå upp det på vårt Excel-ark, även fast vi kanske, hur ska vi mäta det här? Jag vet inte hur jag ska mäta det här. Hur får jag ut det här datat? Bara det att det kommer upp som en rad, så börjar folk liksom titta, varför står det ingenting på den här raden? Eller går det icke att mätas? Rätt vad det är, så är det någon av våra chefer som kommer att vara på ett webbinarium eller någonting annat och det här dyker upp och då kommer de att minnas det här. Så att har man, alltså jag känner så att man måste börja nu. Sen kanske det här inte blir en verklighet förrän om 2-3 år. Men service desk måste gå i bräschen. Vi måste börja prata om de här sakerna i vårt team. Vi måste prata på vår avdelning. Och sakta kommer det här bli ringar på vattnet. Så att det är, ja, alltså Rom byggdes inte på en dag. Men vänta inte. Börja nu, börja här. Gräv där ni står. Bjud ut nätverken det är också. Bjud till andra företag. Försök att nätverka så mycket som möjligt. Finns det något, vi måste ju dela kunskapen även där. Finns det de som har lyckats om inte lite grann? Hur har de gjort? Använd de goda exemplen. Alltså det är ju samma recept hela tiden. Det är skittråkigt, jag vet. Men så är faktiskt livet. Hoppas jag kunde ge dig lite svar där Per. Om inte annars får du väl ringa efteråt så får vi prata mer, tänker jag. Yes, ja, men det var bra. En till fråga från Jenny. Ja. Det här tycker jag är en intressant fråga. Hur höjer man status på service desk-funktionen? Svårt att jobba bort synen på service desk som en slasktratt. Nu har vi lite det där, kommer du inte att säga det med offermentaliteten i sig då? Och det kan faktiskt vara så att knackar vi oss verkligen på axeln, hur beter vi oss utåt, suckar vi, har vi den här delen. Men jag kan tycka ändå att just det här med KCS, om ni inte har tittat på det Jenny, så spana där, för det lyfter liksom mitt yrke till något helt annat. Att jag inser att jag blir knowledge worker eller knowledge contributor som man säger då, som det är ett amerikanskt metod. Att jag faktiskt får något helt annat. Jag är inte ärenderegistrerare, jag är inte supportare. Jag är faktiskt en kunskapsbärare. Och det är ju någonstans var och en på servicedesken måste liksom lyfta på sig, måste liksom sträcka på sig. Men det kräver en boost och det är ju en del av den här investeringen man måste göra. Att faktiskt också våga ta hjälp, att boosta, att förstå vad är det för jobb jag har. Och börjar man reflektera över det här och verkligen titta på mitt jobb, vad gör jag? Då liksom börjar jag själv lysa. Då kommer omgivningen att uppfatta det här. Men det är också en transformeringsresa i sig. Det går, jag lovar.
Sen har vi Kjell. Han har en kommentar om vikten av att stänga case med rätt kategorisering. Han ser allt för många case som stängs som works as designed, där incidenter har handlat om helt andra problem än att hänvisa till att IT-tjänsten fungerar as it. Och alltså nu har jag bara ett svar. Jag säger KCS. Alltså återigen den här metoden. Nu vet ju inte jag Kjell om du känner till den eller har tittat på den. Men där hjälper man till med en struktur hur man registrerar ärenden. Och då blir det även kategorisering som kommer med det. För det är ju alltid, var vi än kommer så är det liksom, hur ska vi kategorisera? Och jag kan känna att tyvärr så uteblir de som borde vara de som borde ta ut datat. Det vill säga tjänsteansvariga, produktansvariga. De förstår liksom inte att de kan hämta ut data som gör att de förbättrar sina produkter och sina tjänster. Och det är väl lite det som jag känner att vi i servicedesken, vi måste bli mycket mer proaktiva. Och vi måste bli mästare på vår egen kunskap som vi har. Och det är ju någonstans att det syns i vår ärenderegistrering, prioritering, kategorisering. Men börja litet. Antingen så börjar man med det som naturligtvis gör mest ont. Den produkten, den tjänsten. Borra och gör det till en modell för hur andra kan se ut. Det blir ändå en testpilot på något sätt. Eller borra i en speciell kund. Man kan se hur man kan skiva elefanten kan vara lite olika beroende på vilket företag man är på. Men gör inte allt utan borra på en sak. Kanske börja med det lilla som inte är så stora problem för att hitta en modell som vi servicedesk. Så att vi får en struktur. Och där kommer strukturen in också. En struktur att registrera. Jag känner att jag borde kanske ha ett litet webbinar till. Ni får väl skrika på Leo om ni tycker det. Lite om det här kring KCS för er som är intresserade. Bara liksom en liten teaser så här på 45 minuter. För vad det kan ge och där jag också kan visa skillnad på struktur igår och hur den ska se ut idag. Ni får väl hojta på Leo då om det är något intressant kring det. Ja, vi får Magnus, han skriver utropstecken här. Ja, vi vill jättegärna höra. Det är flera, ja men vad kul. Ja men då spikar vi det nu tycker jag Inger. Att jag kör lite KCS. Alltså, jag bara säger det som supportist. Tänk om jag visste det här i början av 80-talet. Då hade världen varit annorlunda. Det är fantastiskt säger jag bara. Det är fantastiskt. ITIL var en happening för mig kan jag tala om. Men KCS är dubbelt för det är verkligen väldigt mycket servicedesk i det. Det är sprunget till servicedesk och det lyfter mycket kan jag säga. Men det är kämpa. Det är även där en kämpa för det är någonstans en investering. Vi behöver stålars. Vi behöver buy-in från ledningen. Ni vet, jag vet att ni kämpar. Men jag tycker att nu här finns det argument. Som är svåra att ducka för. Och ducka de där, då kanske man ska fundera på att byta jobb faktiskt. Ja, men det är bra. Inga, du har tänt en låga här. De är redan nu hungriga på mer. Om man vill läsa mer om KCS, var ska man vända sig då? Kommer vi att dela det här materialet, Leo? Jag kommer dela materialet. Nu backar jag tillbaka, hörni. Om ni fortfarande ser bilden. Titta, där nere. Ser ni det? Ska jag gå ner bilden i sin helhet. Här står det och här finns det en länk. Här ser ni också Knowledge Center Service och söker man, googlar man på det här nu då så kommer man dit och det är alltid öppet material men hörni det är en hel ocean så man behöver lite guidance på var man ska lägga krutet någonstans. Mycket länkar för det går ut på att länka och det har de verkligen använt i den här metoden så att man är lätt lost. Så en hängmatta i solen, lagom med solglasögon så man kan se det här. Ni är förlorade kan jag säga. Jag är ju redan det. Det har ni förstått. Ja men det är bra. Om vi backar ett steg tillbaka fick vi en fråga från Helena. Yes, superbra att ni skjuter på med frågor. Det uppskattas verkligen. Har du några praktiska exempel på leading indicators? Vad kan det vara för någonting? Ja, nu backar jag tillbaka till den här. Nu har jag försökt göra det här helt på svenska. Jag lever i en sån engelsk värld vanligtvis att det var jätteknöckligt för mig att ändra språk när jag gjorde det här. Men jag kallar det också på svenska då för värdebaserade mätetal. Alltså vi mäter värdet. Oftast är det ganska svårt att mäta faktiskt. Titta bara på de här två som jag hade här. Hur kan ni i ert ärendehanteringssystem som ni har nu sortera ut kända och nya ärenden? Den är intressant. Det är en nöt att knäcka.
Och just det här med tummen upp och tummen ner, det är väl inte helt ovanligt att vi kan göra. Vi skickar ju oftast ut enkäter automatiskt var tredje ärende som har kommit in. Tyckte du att du fick den hjälp du ville ha? Men frågan är, hur använder vi resultatet? Och hur använder vi det resultatet tillsammans med andra leading indicators? Men det här är också sånt som Olingo erbjuder som stöd och hjälp i. Kan man säga så? Var det för mycket nu? Lite sälj där. Nej, jag är ju säljare. Jag åter utmärkt. Ja. Men du, jag tänkte så här, du har ju pratat kunskapsdelning. Ja. Jag tänkte använda det lite som en övergång. För det är lite det, det gör vi på Olingo också. Det är de här webbinarien bland annat, så försöker vi dela med oss av det vi kan. Nu så det här var det sista planerade webbinariet vi hade här innan sommaren. För nu har vi ju spikat ditt KCS-webbinar som kommer här, så det var ju riktigt skönt att vi kunde göra det också. Mm. Men jag tänkte bara tipsa er, ni som lyssnar, att vi har ju ett ganska gediget bibliotek av webbinar som vi har spelat in på alla möjliga olika ämnen. Jag skulle bara tipsa er om att gå in på olingo.se, så har ni i fliken webbinar där, så kan ni se alla våra tidigare. Så det är allt möjligt. Det är Scrum, det är ITIL, det är ledarskap, det är produktägare, det är lite introduktioner till olika ramverk. Så gå in där och kika. Så jag tror så seminarier faktiskt, när man kommer in till Olingo, seminarier, och så står webbinar under det, säger jag då som är kunskapsnörd och kan strukturer, ni vet. Ja. Och som sagt, jag kommer att mejla ut den här presentationen så ni får ta del av den. Där hittar ni också mina kontaktuppgifter och din LinkedIn, Ingrid, och mejl. Så att ni märker, Ingrid tycker jag om att prata om det här, så att ös på med frågor om det så att ni har några funderingar. Bra, och så en sista fråga. Lite verkt- det hade jag missat från Vian. Service desk-verktyg, har du några rekommendationer eller vågar vi ge ut det här? Nej, och jag önskade verkligen att jag kunde göra det, men det är så, man behöver faktiskt se vad har vi för verksamhet, vad har vi för budget, alltså vad är möjligt. Jag säger så här, Pink Elephant, har ni hört talas om det? Det kan jag lägga till som en länk i presentationen faktiskt till det. Pink är verktyget pinkverifierat, som man säger, den rosa elefanten. Nere i Europa så finns det ett det är ju ett företag egentligen, men som verifierar ITSM-verktyg huruvida man är aligned med ITIL-processer, och det behöver ju vi ha när vi jobbar. Och där kan man hitta då också vilka processer som ärendehanteringen stödjer. Och då kan jag bara säga att det minsta vi behöver ha, vi vet ju att vi vill ha incident problem, gärna change. Det är de tre grunddelarna vi vill ha. Men knowledge, hörni. Vi vill ha ett ärendehanteringssystem som stöttar knowledge och KCS. För det är faktiskt så att det är ett antal system nu som är KCS-verifierade. Sen finns det ju separata kunskapsdatabaser och kunskapshanteringssystem naturligtvis man kan ha till också. Men att ni ser till, och alltid vid upphandlingar eller när ni diskuterar träffar säljare, hur bra kan vi kunskapsdela? Hur väl kan vi KCS-a i verktyget? Jag skulle påstå att det är en framgångsfaktor idag. Mm. Nej, och det hjälper vi till med Ingrid på Olingo om det är så att man behöver. Jajamensan, absolut. Verktyg, så hör av er för guds skull. Vi hjälper er. Ja. Men bra, hörni, då ska jag, stort tack återigen Ingrid. Jättebra presentation och superbra. Stort tack till er som var med och deltog också. Så att ni var med och bidrog. Jag hoppas att vi syns om KCS då. Men det kanske inte blir först efter sommaren, kan jag tänka mig. För nu vill vi ha midsommar, sommar och lugnt och skönt. Exakt. Så det kommer en inbjudan där. Men stort tack hörni. Då hörs vi. Ha det bra. Tack, hej då. Hej.